Super. Hejsan på er! Idag ska vi göra en entrecote ifrån Snellmans. Herran Snellmans entrecote. Och den här entrecoten är helt fantastisk, för den har insprungt fett i sig. Så när vi ska grilla den här, så kommer det bli helt perfekt med fettet och smaken. Och till det här så ska vi göra en béarnaise kastike. Och sen ska vi göra Janssons frestelse. Fisk till entrecote, men det är en sån bra majsta däremellan. Så det blir riktigt rackasta, som är anchovis och entrecote. Och sen ska vi ha lite popo, lite bönor där med sipoli och citron. Så det här kommer majsta helskiva. Vi börjar med själva Jansson. Så att jag börjar egentligen med att fräsa löken. Så då tar jag och hackar löken i lite mindre bitar. Sådär. Jag tycker att när man hackar den så får man lite mindre bitar som blandar sig lättare med potatisen. Här med löken så finns det ju olika tekniker också. Man kan ju använda spetsen som det mest vanligaste, men man kan också använda baksidan. Och då går man bara med att man sätter baksidan så här och så skär man ner den här vägen. Det här kan vara bra om man har ovassa knivar, så oftast den där biten är lite vassare än vad spetsen är. Och sen gör man bara två snitt så här och sen kör man ner det i mindre bitar. Så var den. Och gråter gör jag inte heller. Yes! Då har vi smör som vi sätter i pannan. Så. Och då tar jag och sätter löken i pannan. Och här vill man inte att det ska ha så jättemycket färg, utan det ska lätt bli svettat, att den börjar mjukna. Men det är inte hela världen om det blir lite färg på den, men gärna inte så mycket färg på den. Och absolut inte bränt, men det vet ni ju redan. Så perfekt. Får löken stå där så länge. Och så ska vi ta och strimla potatis. Det här kan man ju använda mandolin om man vill strimla den här. Eller så kan man ju också riva den. Men man kan också skära den. Jag tycker att man skär den så får man ju lite fina liksom, bitar på den. Så jag brukar skära den på den här länden först. Så. Och när man kommer ungefär till halva så är det ju bra om man fäller ner den så här. Så då står den ju stadigt på skärbrädet. Så kan man skära den här vägen så. Och sen så den här biten så kan man ju bara liksom strimla ner den här vägen. Så får man som små strimlor. Det finns lite olika varianter hur man kan skära potatisen helt enkelt. Så är att om man vill ha lite längre så sneddar man över den. Då får man ju lite längre strimlor. Det här är bra knivträning också. Så. Och sen sätter jag det i den där formen. Och så är det bara att hacka på. Jag älskar potatis. Potatis är gott. Och går att använda till så mycket olika saker. Sådär, då har jag ju ett gäng med potatisar här som är skuret. Och löken har gått här nu så den börjar bli lite glansig i färgen och det ser man då med själva smöret. Sedan så drar jag i grädde i här. Så, och sedan så är det ju så med anchovisen att det har ju massa gott spad. Och det spadet så sätter man i hit också. Och varför man kokar vätskan så här är det att vi kommer smaka på vätskan, att vi får rätt balans på sälta
och själva smaken på den innan vi sätter i den. När man har sån här fin ansjovis, små fina, så är det bara att sätta i dem här, så blandar man om det. Ansjovisen i det här. Tar vi lite peppar. I här också. Lite granna. Och så tar vi med en sked och så blandar man om det här lite. Man får ner liksom allt. Ska vi ta och smaka här lite. Smakar ansjovis. Trycker lite mer sälta. Då tar vi det här. Och då drar vi det över här bara. Så, och så tar vi och blandar om här. Allting, man får ner löken ända i botten så här. Här är grejer. Och just ansjovis till köttet så kommer ju lyfta smakerna. Du får ju lite det här kryddiga av själva potatisen när du har ansjovisen i. Så! Sen så plattar man till lite granna. Så kommer jag sätta lite smör på där. Man kan ju också smörja formen före om man vill. Men jag tycker det behövs inte. Utan man sätter lite smör på toppen så här lite så snyggt. Lite smör som får smälta ner sen. Och så har jag ströbröd. Så att det här ströbrödet så strör man ju då liksom på toppen så här. Och nu när man har lite smör också så blir det helt perfekt också. Så, nu är Jansson gjord. Så nu går den in i ugnen på 175 grader, 180 i cirka. Ja, det testar man sen. Man tar och liksom tar och sticker i den och sånt, att när den är mjuk så är den klar sen. Men annars så kan vi säga en halvtimme, vi säger så. Sådär, nu ska vi laga en béarnaise. Béarnaise finns massa olika recept på, men det här är min béarnaise. En enkel, god béarnaise som man sparar allt i helt enkelt. Och det man behöver är ju förstås äggula. Sen behöver man en reduktion och det betyder ett kok. Och där kommer jag ha schalottenlök, jag kommer ha lite vinäger och sen har jag också dragon som får koka ner tills nästan ingenting återstår. Sen så mixar man äggen och själva vinägerblandningen och sen går man i med lite smör i taget och så vispar man upp att man får en krämig. Smakar av, lite avslutar med lite persilja. Det ska vi göra nu. Så jag börjar med att hacka schalottenlöken. Och nu hackar jag den rätt fint för att jag kommer ju använda den här, kommer vara kvar i såsen hela tiden. I vanliga fall så reducerar man och silar och tar bort det, men då tycker jag att man tappar lite smak. Så att jag har med hela löken hela vägen här. Sätter jag den i kastrullen. Och så har vi lite vinäger. Ja. Och så kommer jag att gå i med lite vatten också. Så får vattnet vara. Så får det här börja koka. Reducera ner. Få bort vätskan helt enkelt. Medan den här får börja reducera så tar vi och skär lite dragon. Dragon kan vara på många olika sätt. Frilansdragonen så har ju starka, hårda skälkar. Men den här är gjord i växthus, så att här kan man använda skälkarna också. Men om det är frilans ute och det växer så blir de ganska stadiga och då blir de för hårda att ha. Så då måste man plocka bladen. Men nu kan man bara ta en lite hela alltihop. Och i vanliga fall så plockar man ju ut de här fina dragonbladen då. Men nu tar vi hela alltihop så. Och det här så skär vi ner. Så smått som vi kan. Dragon, det doftar ju. Det är ju det som är kännetecknande för en god béarnaise. Att det ska smaka dragon och smör. Och här behöver man inte heller vara rädd. Utan låt det gå ganska, att det blir nästan torrt i pannan. Så man får bort så mycket vätska som möjligt. Och nu är det ju så att vinägen går in i löken sådär gott och de kommer också bli lite syrliga så. Sådär. Sätter vi den, plumpsar i sådär. Oops. Så.
ser ni här, det är lite vätska kvar bara. Som får vara i med själva löken. Då låter man den åt sidan och så tar man ägg. Och jag ska ha 2 äggulor till det här. Så då knäcker jag liksom upp ägget. Så. Sådär. Och sen är det bara äggulor jag ska ha. Jag tycker att det är nästan lindrigast om man tar det i handen så här. Så får man, kan man knipsa åt så får man bort hela äggvitan. Sen i. Och då gäller det ju att man rör om lite också. När man knäcker i den. Plups. Sen ska man sätta det på lite värme. Och då ska man röra det här. Och då ska man bara ha det att det liksom blir lite fluffigt. Och det blir lite ljusare. Ser ni här? Inte alls länge. Och det här kan bli tokigt om man har för varmt. Och rör med äggulan. Så då blir det som en äggröra. Och det vill man ju inte. Utan man vill ännu ha den lite krämig sådär. Så. Sen tycker jag att det är enklast. Om man sätter upp den på bänken. Och sen har jag ju skirat smör här. Och vad är skirat smör? Det är smält smör helt enkelt. Som är bara smält ner. Jag använder allt när jag gör bearnaise. Jag tycker om att använda de här saltämnena och allt där i den här. Sedan så går man i då. Lite i taget. Så vispar man att det går ihop. Så fortsätter man lite igen. Sådär. Och nu sätter jag i också den här proteinet av smöret. Så jag tar tillvara allting. Jag tar inte bara det klara smöret. Sedan smakar vi förstås upp med lite salt. Lite peppar går vi in med också. Har ni sitt? Sitt den här konsistensen va? Emellanåt blir man glad när man lyckas. Bearnaise. Smaken känner man. Smöret, dragonen, syran. Ja, perfekt! Då sätter vi lite också hackad persilja, för det är ju snyggt att få lite mera grönt i den här. Ja, oh, ni sitt. Ja. Oh. Här är ju. Ohoho. Sådär. Nu har vi egentligen bönorna kvar som vi ska fräsa till. Men jag tänkte att vi ska ta och grilla entrecôn. Ja, nu är det dags att grilla entrecôn. Och då ser ni ju att det här är ju fint. Det här är ju kärlek. Så det här är ju en riktigt stor bjäffe som vi har där. Och jag tycker att när man grillar och sånt att man ska inte skära det för tunt. För då går det alldeles för snabbt på grillen. Ett kött så grillar man hårt, tar det och vila och sen så slicear man det. Så det här kommer jag göra så att jag kommer dela den bara på hälften. Och då tänker man att oj, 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 får man en sån här stor biff? Ja, om man orkar kan man ju bra äta det. Men annars är det ju trevligt också till serveringen att man har en sån här stor biff och så trancherar man. Så får man ta bitar av den så att man får lite yta på den. De är marmorerade. Entrecôte har alltid fett i. Det är ingen biff det här. Det här är en entrecôte. Och det är ju det här som sätter smaken på köttet och insprängningen och den biten. Jag brukar göra så att jag saltar och pepprar alltid innan jag grillar. Därför när man står på grillen så kan det bli brått och det är varmt och det kan hända massa saker. Så det är bättre att krydda kött. Många säger att man inte ska göra det före för att det blir gravat och sådana saker. Ja, om man gör det 2-3 dagar före så absolut. Saltar och pepprar så blir det gravat. Men om man gör det 4-5 timmar innan, ingen fara. Eller så ringer ni mig. Så, tar vi lite peppar på här. Som ligger på. Så. Och det får vara ganska rikligt. Salt. Också riktigt rikligt på. Sen så brukar jag knåda in det. Som det heter så här fint. Sedan så tycker jag också det är gott om man har lite som liksom. Så lite timjan så här som man trycker fast i köttet. För det kommer ju bort sen. Om vi svänger på dem. Gör vi samma sak här. Peppar. Salt.
sätter jag ner den. Så. Och jag ska prata lite om den här formen också nu. Som ni ser så är det ett galler i den. Så att det är helt perfekt när man har grillat kött och sånt. Att man sen lyfter köttet efter vi har grillat det. Så lyfter man upp det ifrån grillen och sätter på galler. Så får det ligga och vila där. Så att då blir det inte att det ligger emot någonting så här och vätskan ligger ut. Utan då ligger det lite högre på luften. Så att ett galler är bra. Då går vi till grillen. Yes! Nu! Perfekt grill! Då sätter vi dem här. Det här ljudet är ju helt fantastiskt. Man får det här liksom. Här ska man tänka på två saker. Att man inte håller på och flippar köttet hela tiden. Utan låt den ligga några minuter på varje sida. Liksom innan man börjar flippa på den. Och sen vänder man. För att nu liksom köttvärmen ska gå inåt åt köttet. Och sen tar vi bort det härifrån när vi grillar det. Så får det stå. Och sen så trancherar vi det. Så får vi ett perfekt rosa kött. Hoppas vi. Precis, den här hårda ytan man vill ha på entrecôte. Det här är ju liksom perfekt. Och nu får man grilla här. Och sen när man börjar se att den börjar skjuta fram lite vätska. Då vet man att då är det dags att låta den vila. Här, se nu. Nu börjar saften komma här. På själva köttet. Helt perfekt. Då tar vi upp det. Och så lägger vi det. På gallret. Så får det vila lite. Samma sak, här börjar det skjuta fram lite vätska. Sådär. Så, då går vi och gör det sista då. Sådär. Nu har vi grillade entrecôte, står och vilar där. Och nu ska vi ta och fräsa till lite bönor helt enkelt. Så att vi har gröna bönor, nu är det färska bönor. Det kan vara svårt att få tag i emellanåt, så då går det ju bra också att använda frysta förstås. Men när vi har färska så tar vi så och delar dem i lite mindre bitar. Och de här så ska vi ta och bryna på med lite smör i kastrullen. Och sen ska vi ta lite lök och blanda på. Och sen till slut så sätter vi salt, peppar och så pressar vi lite citron. Och sen lägger vi upp. Löken där. Och då får den också fräsa lite där. Och så avslutar vi med lite citron. Sådär, då lägger vi upp med tallriken här. Som vi bygger på. Så ska vi ta själva entrecôte. Oh, vad ni sitter. Vad gott. Tar vi och trancherar den. Och när man trancherar kött ska man alltid skära emot fibrerna. Så här. Det är aldrig med fibren. Utan emot fibren alltså. Oj, oj, oj. Hör ni. Ha? Oj, oj, oj. Tar vi dem och så lägger vi dem. Snyggt så här på tallriken. Och nu kommer vi med det riktigt godiga, smaskiga bianesen. Har ni sitt? Dup, dup. Det ska vara rikligt med bea. Och så kan vi ta och garnera med lite. Lite persilja på toppen. Wow! Och så ska vi ta fram Jansson. Ja, det här är en riktig höjdare. Pröva den här.